funkar det? Bra. Då ska vi se. Ska vi starta först? Vänta lite, får jag se så att det här står rätt. Så där. Passa på då. Du kan ju själv, men du måste gasa, annars ramlar man. Bra där, lite gas till då. Bra! Titta framåt, så gasa då. Gasa. Vad duktig du är. Kör alldeles själv nu. Åh, vilken duktig kille. Ja, pappa släpper dig då. Ja. Men du vet Nisse, det är så här. När du släpper gasen, det är då du vickar. Så länge du gasar, då går den framåt. Ja. Jag har den. Nej, jag har den. Vad duktig du är. Ja. Din kille. Ja. Titta framåt och gasa. Vänta så. Gasa, gasa. Vänta på stanna. Heja, heja. Bra. Vad du kan.